nu ska ni få se på värstingskottet. Kom igen! Men du ska ju, den där ska ju skjuta ju. Okej, nu hämtar vi bollar. Japp. För att ta av mitt tröja nu. Nej. Okej, nu ska vi skjuta kryllan. Nu ska vi skjuta kryllan. Nu börjar det. Oj, det var inte kryllan. Två tillskott sen är videon över. Två tillskott sen är videon över. Japp. Och jag börjar.